Det kommer två män med en vit tröja efter det här. Ja, precis. Så, så. Har du kexchokladen? Nu går vi. Nu går vi. Nej, kör hårt. Ja, det här tar vi. Nu lagar katten igen ut, men nu kan vi härja på igen. Det var halv. Kvar. En minut är det kvar. Nu. Då går vi ut. Oj, vilka drog nu då? Rhino. Så. När går det andra svenska eller sätta lag ut? En minut innan. En minut innan. Så de har redan dragit dem? Nej. Tre minuter efter. Tre minuter efter. Tre minuter efter. 30 sekunder. Ja. Fy fan. Kom igen nu grabbar, det här tar vi. Yes. Nu jädrar. Jag räknar ner från 10. Ja. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! Nu skrev han någonting direkt. Har vi Jens, Robert, Senno. Är alla med? Jajamän. Ja, jag går på min förning. Gött, 4.28 watt. Vi ligger ihop. Grymt. Grymt, grymt, grymt. Alla är på. Hitta en bra kameravinkel med. Där ja. Snyggt killar. Ja. Snyggt. 408 watt. 4. Så där ja. Bra lille krok. Snyggt. Robert är med. Emma. Yeah. Kan vi säga 5 sekunder när vi släpper? Ja. Liljekrok 5. Jajamän. Gött. Robert tar över. 35 sekunder. 4.36 watt. Efter Robert är det Senno. Sen är det Jonathan. Där ja, lite pers också. Snyggt. Bra Jens. Gött jobbat. Mycket, mycket bra. Gött boys. Våga ha lite lucka också, det gör ingenting om det kommer upp. Bra Robert, snyggt. Som fan. Är nog kommer. Bra. Ja, vad gott att höra det. Den ja, det är nu. Hej Rickard. Kika igång Robert. Jonathan och Johan. Bra. Gött. Gött, gött, gött. Så ja. Fina vatt. Bra sen då. Mycket bra killar. Det är ingenting att spara på idag. Sen och fem sekunder. Bra, sen och. Jonathan. 409 watt på Jonathan. Efter Jonathan kör vi Johan. Efter Johan kör vi David. Lundqvist 5. Balans.
Snyggt. 450 watt på lands. Efter Johan kör vi David. Efter David Allan. Ja. Fan vad snyggt. Är du färdig Johan? Ja, kommer jag. Gött Allan. Ja, David. Nick. Ja, fart boys. Riktigt, riktigt bra. Nu kommer Allan efter David där. Vi luckar bak nu. Lite lucka bak, ja. Kom är du med igen. Johan? Så trycker vi kan. Bra, de kommer. De kommer, de kommer. Det är lugnt. Ja. Ja, det är fortfarande. Håll igen lite. Ja, vi kan byta Allan. Ja, jag ser bra upp. Allan kommer. Här kommer vi bak lite. Sträcker på det här. Bra. Ja, Allan. Chilla lite. Här kan du köra. Bra, här är Magnus. Ja. Efter Magnus kör vi Jens igen. Ja. Bra killar. Nu kommer in på ett led, ja. Snyggt. Nej fan, jag mår skit. Alla 5 sekunder. Bra Allan, Magnus kommer. Magnus kommer. Jag mår skit. Ja, hoppas ändå. Du kan inte ligga långt bak, bara vara med. Lite lugnare för bara någon sekund så är vi kapp. Nu är vi kapp. Nej, full. Pulsen rusar så in i huvudet. Nej, jag fixat det. Okej, bra sen då. Försök att vara med i alla fall. Bra Blomqvist. Bra, Magnus kör, sen kör vi Jens efter Magnus. Efter Jens kör vi Robert. Bra Magnus. Det är bra Magnus. Riktigt bra. Ruskigt bra. Stora skägg. Stabilt Magnus. Agren 5. Liljekro kommer. Gött. Bra snack. Mycket bra snack. Bra Magnus. Riktigt bra förning. Snyggt. Släpp. Bra Jens, så tar jag över. Riktigt, riktigt snyggt. Efter Jens kör vi Robert. Och efter Robert kör vi Jonathan. Jonathan får ta lite högre ansvar. Vi sätter upp Jonathan på 15 sekunder. Bra Jens, du är grym. Riktigt, riktigt bra. Snyggt led nu grabbar. Går lite tungt på bron där. Kommer ut på asfalten igen, går det lite, lite lättare. Liljekrok 5. Jajamän. Snyggt Jens. Runt jobbat. Robert tar över. Kom igen Robert. Skicka. Efter Robert har vi Jonathan. Efter Jonathan har vi Johan igen. Bra Robert. Åja. Jansson 5. Lundqvist kommer.
Bra, Jonathan. Bra, grabbar. Så här ska det tas. Bra, Jonathan. Bra, vatt. Håll i. Jonathan tar Johan över. Vem på Blomqvist? Grunt Blomqvist. Härligt. Efter Johan är det David. Efter David är det Allan. Bra, Johan Lantz. Går det bra sen nu? Riktigt snyggt. Riktigt bra. Bra, Johan. Fan vad bra. Så där ska det tas. 50 blås. Snyggt. David. Är det jo, Johan. David kör du. David tar över. David kommer. Bra, David. Kom igen. David, 424 watt. Efter David är Allan. Efter Allan ja. Eller Magnus. Lite upp för här. Yes. Bra. Nu är det ner för igen. Liten, liten kick i backen. Bra, David. Ja, vem runt fem? Allan kommer. Bra, Allan. Bra släpp, Rembrandt. Mycket snyggt. Bra. Magnus gör sig beredd sen. Ja. Snyggt. Bra, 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 bra. Jävla bra nu, grabbar. Det är grymt. Snyggt. Lugnt och säkert. Ner med axlarna. Andas ordentligt. Bara njut. Jag tar Allan. Bra Allan. Lagren kommer. Ja, Jens gör sig redo. Mycket bra. Det är bra gubbar. Mycket bra. Riktigt, riktigt, riktigt bra. Snyggt, Magnus. Fan vad starka ni är. Så jävla grymma. Hagring 5. Bra Jens. Bra. Bra förning Magnus. Riktigt, riktigt bra. Jens, 428 watt. Robert Jansson gör sig redo med här. Efter Robert har vi Jonathan sen. Det är riktigt, riktigt bra ut. Gött Jens.
Mosa, mosa, mosa. Oh, ja. Ni är ni grofan? Japp. Bra. Robert kommer. Helt gott. Snyggt. Vem kör? Robert kör. Jansson. Jansson 5. Blomqvist kommer. Ja, Blomqvist. Efter Blomqvist har vi Johan Lans igen. Bra Blomqvist. Håll i, håll i, håll i. Häng i. Bra Jonathan. Johan Lans på rullen så det är perfekt. Riktigt, riktigt bra Jonathan. Fem på Blomqvist. Gött Lans. Bra jobbat. Gött, gött, gött. Efter Johan är det David. Kommer alldeles strax in i stan också. Vänta av lite gubbar. Ja. Ja, Rembrandt kommer. Lite lugnt då. Lugnt Rembrandt. Ja. Släpp sig lite. Så ja. Efter Rembrandt har vi David igen. Ja, se till när jag ska sätta på. Eller vänta, det är David som kör nu. Jag menar Allan. Allan, sorry. Det är kontakt. Ja, kör vi. Jag ska till mitt tävling. Jaha, ursäkta. Ja, nu går det lite tungt här på pavén. In i stan. Har vi kontakt tillbaka eller? Alla med tror jag. Ja. Liten, liten lucka. Tryck till lite ner bak så är ni kapp bara. Det är ingen fara. Det gör inget om det är lite små luckor sådär. Det är bara bra. Ja, Rembrandt 5. Allan kommer. Gött Allan. Gött David. Gött kör ni Rembrandt. Så efter Allan är det Magnus. Bra Magnus. Gött boys. Så jävla snyggt. Allan 5 sekunder. Bra Allan. Ja, Magnus kommer. Nu kommer det alldeles strax bli lite, jag börjar nu redan med lite lätt uppför. Men vi håller i. Efter Magnus är det Liljekrok igen. Bra killar. Snyggt. Kom Magnus. Jag tänker. Det är ni. Släpp lite Magnus. Ja. Så ja, nu kommer de. Ja, nu släpper jag Hagrin 5. Bra, kroppar över. Bra killa, bra snack. Efter Liljekrok är det Robert. Vi kan byta uppe sen Robert. Ja. Bra killar. Bra backe, riktigt snyggt.
Åja. Nytt. Lindekrog 5. Hej man. Härligt. Härligt Jens. Robert Jansson kommer. Efter Robert är det Jonathan. Fan vad bra. Icka. Nytt. Bra gör det Magnus. Här kickar så jag bara till Lillekrok. Jaha. Bra Robert. Här är Jansson 5. Bra. Blomqvist kommer. Då försöker komma in på led igen nu. Blomqvist 5. Bra. Bra Lans. Kom igen Jansson. Efter Lans kör vi David Wernbrandt. Jajamän. Ja, så ja, nu är det snyggt led. Bra killar. Riktigt bra. Bra Lans. Jag kan köra Johan. Bra Johan. Bra, Wernbrandt kör. Wernbrandt kör. Wernbrandt är det Allan. Nu vart jag. Du får stryka 5. Så barnen här. Det är bra killar. Japp. Det är bra. Fan vad bra ni kör killar. Det är grymt. Hur långt är det till backen? 1 kilometer. 1,5. Ja. Wernbrandt 5. Allan kommer. Allan. Bra David Wernbrandt. Riktigt, riktigt bra. Efter Allan är det Magnus. Bra. Bra, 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 bra. Snyggt. Bra Allan. Häng i, häng i, häng i. Ja. Riktigt bra Allan. Magnus kommer upp. Ja Magnus. Jens gör sig redo. Ska vi hålla i backen? Hagen är 5. Ja. Mycket bra Hagen. Kom igen Jens. Efter Jens är det Robert igen. Nu börjar ju backen då också. Nu håller vi och hjälper varandra. Första biten enkel. 5 minuter. Ja, Lille Krok, stark. Riktigt, riktigt stark.
Fan, vi bara hänger i nu. Kom igen, killar. Lillgropen. Ja, det står. Okej, okay. Jonathan, kan du ta? Ja. Ja. Bra, Jonathan. Bra, Jonathan. Lantz efter Blomqvist. Nu kan du akta mucka nu, för nu kan du lätt spricka upp här, märker vi. Mm. Fastna inte bakom handen nu. Nu, lite lugnt, Jonathan. Vem brant är redo att ta över efter Blomqvist? Vem på Blomqvist? Bra, vem brant? Gött. Ja, lite lucka. Lite ja. Lucka. Lugn, vem brant. Lugn, lugn, ja. Lugn, lugn, lugn. Vänta lite. Kom igen, Jansson. Tryck, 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 tryck. Kommer du kapp. Bra, Allan. Kommer du, Robert? Bra. Ja. Hur går det, Jansson? Kommer du? Kommer Jansson? Tryck, Jansson. Nu kommer du kapp. Bra, David Wernbrandt. Har vi kontakt? Ja. Liljekrog, tryck till, tryck till. Bra, Allan trycker till med. Bra, Robert. Häng med Liljekrog upp där på rullen. Nu är vi samlade igen. Bra, grabbar. Robert, vi lämnar dig. Ja, kör. Bra, killar. Nu bara mosar vi på här. Lugn och fin. Bra, David. Fastar vi inte bakom hand. Mr. Fuller. Tryck oss förbi bara, han släpper av. Ja, David. Ja, killar. Vi är förbi. Ja, kan nog. Lugn, lite lugn. Lite lugn, ja. Vandran. Han är lite på vatten, Vandran. Ja. Bra. Åh ja, bra killar. Nu är vi samlade igen. Max en minut kvar nu. Kom igen. Kom igen, nu håller vi. Hela vägen upp nu, killar. Så ja, bra Blomqvist. Bra igen. Bra Hagren. Bra Lantz. Snyggt. Häng i Lantz där. Mycket, mycket bra. Så ja. Inte långt kvar nu. Häng i, häng i, häng i. En släng kvar bara. Kom igen nu. Nu ska vi spela rock and roll. Kom igen nu. Helt rätt, Jonathan. Vi ska fan inte ha en chans den här veckan. Fan vad bra nu. Inte målet. Kom igen. Kom igen nu. Bra killar. Snyggt. Ja, vi drar förbi han bara så.
bromsar innan nedfärn. Vad satt han satt på? Kom igen, vi håller i. Tryck så vi håller oss i kapp. Innan nedfärn där. Bra fart nedfärn nu. Ja. Håller vi ihop. Tryck snabbt grabbar. Fan vad starkt med en brant. Mycket bra Silla. Fan vad tungliga det är. Var med på kicka här nu då. Ja. Jag kickar på lite så får ni ta fart bakom mig. Bra. Kom igen. Mycket bra killar. Har vi fart? Och ja. Vida lands. Tryck klart. Ja. Härligt. Snyggt. Försöka komma in på varandras rulle där. Så ja. Bra Lundqvist. Bra Lili Krok. Bra Hagren. Grym. Bra Jonathan där. Kom igen nu killar. Tror vi kan köra om vi kör på med lite vatt så. Hagren kommer. Ja. Ja. Ja, Magnus Hagren. Ja, Jonathan. Bra killar. Så ja, trampa. Så håller vi uppe farten. Det är bara någon kilometer kvar nu. Nu är det bara flat out. Hon ska inte köra nu. Flyger förbi de här nu. Rhino. Bra kör. Jag tar passen bara kör. Kom igen nu killar. Kör. Ja. Alla myre, grymt. Ha rulle på alla här nu. Bra mosa nu killar. Hagren kommer. Hjälp varandra hela vägen in i mål nu killar. En liten sekund styr mot WTRL. Kom igen nu. Hela vägen. Woohoo! Hela vägen in i mål nu. Kom igen nu killar. Bra Magnus. Hjälp varandra på rullen. Snyggt. Mosa. Snyggt för vatt. Bra killar. Grym. Mycket bra jobbat killar. Grym uppförslöpa även brant. Ja, den var grym. Det är imponerande. Ja. Vilket jobb allihopa gör.
helt jävla ja, hur fan. Det är rock and roll på väg ner. Är det någon som vet våran tid i mål eller? 33 fick jag. Minus 3 då. Ja. Mer rimligt va. Ni måste vara glada. Jag är 33 på. Och jag var en halv minut efter. Min tid på klockan nu är ju 33. Mm. Ja, men 33 in och så minus 33 minuter. Ja. Nej, jag startar min på. Jag startar min när vi stack. Aha. Och stängde av den. Kanske 30, jag stängde den lite senare, så 32:30 då kanske. Tre minuter. De är på 21,4 kilometer nu. De är på 30-20 har de nu på klockan. Ja, men de har ju inte kört in en minut på oss. Men det verkar konstigt. Säg någon som kör i Rocky. Du har Gustav Käck. Christer Selstedt, Bjärhed. Ja. Löven Norr. Ja, annars, Tobbe Irenius streamar väl säkert? Ja, ja. Mm. 31,05. De är nere på platten nu. Men nu längre än, om de startar en minut efter oss. En minut har gått där ni gick i mål. Var det inte tre? Nej, 3 minuter efter. 3 minuter, okay. De åker förbi startfållorna nu. Ja, en kilometer kvar ungefär. 1,2. Jag tyckte vi körde otroligt bra idag. Ja. Verkligen. Alltså det var ju extremt lite jojo-körning i gruppen och höll linje bra i princip hela tiden. Ja, riktigt bra kört av allihop. 32:18 på Tobbe nu. 32. Nu spurtar de. Nu har de 32:30 har de nu. Ja. Nu spurtar de. Det blir på håret. Ja, det är precis. De går in i mål på 32:46. Ja. 2:47 kanske. Ja, vi har 30. Vänta, Petter har ju lagt ut här vad vi har. 32:40. Ja. Oh. 32:41 har vi. Ja, hoppas. Kanske tar de 5-6 sekunder. Och tittar ni i chatten där så utan de som har gått i mål ligger vi tvåa. Grymt. Ja, ah, jag är ledsen där att jag inte kunde bidra på slutet ner, för jag var fan stekt i benen efter backen upp där. Ja, det var dåligt hemvänt. Det var det jag tänkte på att... Fan, vem fan? Hur fan kan man göra sådär? Dra hela vägen upp. Ja. Ja. Jag var typ pigg när vi kom upp efter du hade dratt soppa, så det var lite grunt. Nej, var riktigt starkt. Jag gillar det. Det var alla. Som Jens sa, fan vilket fint led det var. Det var någon gång som du blev utknuffad och det var fan jag som knuffade dig, Johan. Men annars var det nog fan inte så mycket. Ja, det var jag var kanske halvhjulet framför Allan en gång. Annars så höll jag mig precis där jag skulle. Ja, det var kompligt.
I Halland, inga röda siffror. Ja. Ja, lavettmaskinen som satt uppe, vet du.